Kinder. Früher Scheidung. So kann wie knapp. Man kennt die Wahl, ihr welcher Sack fertig. Fan av X som ett score. Något som är självdisciplinering säkert. Minna är inte bara story. Va? Ja, oh, någon hade ett stort X. Bara här ska jag skära mig. Jag ska göra någon annan. Dumme. Har du någon scar på det? Om jag har? Ja. Jag tittar bara på mina armar. Händer. Jag pratar om spelet. Jaha, nej. Jag bryr mig inte om det är verklighet, det är fint. Det är verklighet. Man kan ha 10 olika piercingar i glasögon, men man kan ha 5 olika hår. Men jag aktiverar agenten. Intelligent system analytic computer is activated. Okay. All ISAC systems are confirmed online. Nu är jag här. Jag går runt. Take cover at the marker to begin weapon verification. Take cover. Weapon test initialized. Open fire at the highlighted targets. Primary weapon test successful. Weapon test initialized. Open fire at the highlighted targets. Sidearm test successful. Welcome aboard, Agent. This is Louis Chang, Northeast Section Commander of the Division. Tre pers kom springande förbi mig. Isaac has updated us with your progress. Proceed to the nearest safe house for your full equipment loadout. Shut up, man! Sure, whatever. Hear that back at Jimmy? Alright, I play a mean belly! Marcus, we found. We can just got to save house here. We can save house. Save house, Plymouth Rock. Säg det, det är något. Vänta, vilket ställe är det? Jag vet inte hur man kan se vad det är, eller va? Tryck på M. Är du på mappen? Ja. Brooklyn. Ja. Var är du? Vad ska jag säga? Jag vet fan. Plymouth Rock. Håll över där du är. Ja. Ja, okej. Där är du. Vänta. Report player. Nej. Nej. Agent, I've confirmed that your fellow agent Faye Lau has arrived here. Check in with her when you get inside. I got nothing you want. Hello. Readings indicate this area is safe. Så du är inte i Camp Hudson? Nej. Plymouth... Safe house, Plymouth Rock. You can now fast travel to this location. Tjena boys! Har du lite tyckte med? Now everybody knows about the JTF, right? Joint Task Force. It's Navarra right here. Firefighters, EMTs.
Här köper man vapen och body armor och skit. Okej. Okay. Åh! Åh, en akustisk gitarr, det är en Little Martin. Yeah, he's your boy. We're losing this whole neighborhood. Rioters are moving through, in force, headed this way. Put your people there. I see someone else got the call. I'm Agent Fei Lau, Division. Activated the same time as you, part of the second wave of us going in. I don't know what happened to the first wave, but unfortunately, there's still lots left for us to do. We don't have much intel, and we don't have the luxury of failure. Not with Manhattan under lockdown and Brooklyn on the brink. People like me, and you. We're what's left to hold the line. With any luck, we'll have more to go on once we rendezvous with the commander. More about the situation, about who's turning the streets into a war zone. Anything that's gonna help us do what we're supposed to do. If you'll excuse me, Lieutenant. Officer Hazen and his team are handling situation reports. If you're looking for a hotspot, that's who you want to talk to. Complete your activation at the terminal to enable Directive 51 operational status and equipment. Vi ska complete the activation. Hey, you gotta see this. Identity confirmed. SHD equipment activated. Hur spelar jag med dig, Marcus? Vad sa du? Hur hamnar jag med dig då? Group manage. Jag vill kunna invita dig, men vad fan? Jag kan reporta. Ja, tack. Jag gillar det inte heller. Jag ska ju vara. Ska... Vi måste vara nära varandra som vi är verkligen. Eller vad? I'll be your point of contact for any emergency ops. Det där gillar jag inte. Ja, gör du missions. Jesus. Se till när du får något som heter Base of Operation. Base of Operation? Ja, det är en stor byggnad, en bas. Du kommer fatta vad jag menar sen. Kommer snart. Got a piece here that's calling your name. Yo, check out the merchandise. Ah, it's cool. Warning, now we're exiting the safe area. Agent, Rioters took the weekly food supply from the Brooklyn Heights Distribution Center. They try and sell it back to all the starving people. Plain and simple profiteering on the backs of people who are suffering. Get that food back. Approaching marked location. Area secured. Hostiles neutralized. Warning. Hostile forces approaching. Time. Damn you!
can't tell. And to be honest, I don't care. Could be 4 a.m. for all I know. What I do have is a little more info on that Directive 51 stuff. So, remember I was talking about the sleeper agents embedded across America? All thanks to the ultra-classified Directive 51 signed by the president? Turns out some of them have already been activated and were secretly supervising the initial treatment operations. You remember that lovely cattle pen they sent sick people to? And nobody ever came out? Well, confirmed. Pickup marked. GTF notified. Great work, Agent. We'll get that food back to the people who need it. What the Directive refers to as the First Wave. Why'd they call them the First Wave? Because they got a second wave embedded right behind them. That's right, New York. You thought they had a whole new bunch of faceless government overlords to deal with. And the best part is you don't even know who they are. They could be your neighbor, your co-worker. Agent, we've gotten word of a hostage situation at a bank. Looks like you'll have to go through the subway tunnel to access the building. We need you to move in and minimize the damage. Warning. Hostile presence detected. Somebody got here first. Man, nothing good. Secured. Hostiles neutralized. Nice work shutting that down, Agent.
just the worst way to spend your birthday. It's 30 degrees Thursday, you work late. You was with a perv making dirty fake love in his Mercedes. Lady, the word rape sums up events that take place every night. You wanna get up, but you know your legs are lake if you try. And you remember that your punter went crazy last night. You drag yourself to the mirror to check your face, then you cry. Forget the visit to the clinic you were booked in for. You'll make a trip to the Whittington where they'll look at your jaw. They'll be inquisitive and ask about your business for sure. They'll know you're fibbing if you tell them you got hit by your door. But young woman, the pimp sees you as nothing but a dumb hooker. Medical attention could be fatal, cause the cunt wouldn't ever let a doctor near someone that's getting dough for him. Cause next you got poxy authority sticking their noses She's in. Just under the upper hand and goes mad for a couple grams. And she don't wanna go outside. Har du missat hur kommer jag tappa dig? Another man, it's too cold outside for angels to fly. For angels to fly. Little lady, your mind you've made up. Your injuries you can't hide with makeup. You need some medical advice, you make up a little lie to say just in case the doc opens his eyes and don't decide to play dumb. With any luck, you'll see. Just lost it. He wouldn't recognize you if you stared him in the face anyway. Cause all the heroin is making you age. But you're a heroine for taking the strain of being a prostitute and punching back. The funds you have left go where you're from using MoneyGram. Mother had to get you out of the motherland to study. That was all she struggled to have a single daughter with the upper hand. Little does she know you're never coming back. She put you in her brother's hands only for him to formulate another plan. He's the fucking cause of your appalling state. The summer fancy that you came to London to get pimped. She's just under the upper hand and goes mad for a couple grams. And she don't wanna go. Eller mat. Hej. Det kraschar. Ja, härligt. Ja. Pa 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 pa. Oj, Peter. Ja, jag klickade på gå med i spel nu på Youtube. Jag tänkte på det alltså. Åh, oh, vad bra. Ja, jag vet, det är bra. Vad är du nu då? Klickade på continue game. You cannot join the group, says your agent is not in Manhattan.
Du får sluta gå ifrån Manhattan, Marcus. Manhattan? Ja, du får gå till Brooklyn. Ja, men det är bara för att... du kommer dit sen. Ja, men det är bättre om du kommer till mig, din puss. Ja, okej. Okay. Men jag kan inte, för det där är tutorial, tror jag. Fuck off! Nu har jag satt på DX12 också, får vi se om... Det är roligare. Så du säger att jag måste spela för att bli bättre. Du säger att jag är dålig. Vad sa du? Du säger alltså att jag är dålig. Nej, det är ju asbra. Åh nej. Jag är helt fel ställe. Agent, those rioters have stolen a crate of morphine. Probably gonna try and sell it or use it. We've got people in real pain who need those drugs. See if you can recover that crate. What the Hello. Oh. Ah! Ah! Cult. That's mine! Screw you! Supply crate located. Area secured. Hostiles neutralized. Jag skjuter alla civilians, ska jag göra det? Confirmed. Pick up. Nej, det ska du inte. Notified. Jag ska Sparrow 5 here. We're approaching your position now. Jag ska hold the area. Warning. Hostile forces approaching. Oof. Keep up the pressure. Skicka något till mig. Sabaton back in control. Varför skickar en sabaton till? Han är ful. Åh, fuck, jag dör. Det är inte bra. Yes.
Yeah. Safe area. Fantastic work, Agent. I think you put the lid back on this place just when it was about to boil over. We all thank you. And I wanted to say personally that I've lived in Brooklyn my whole life. So what you've done means a lot to me. Oh, jag heter Goblin 3982. Sviken igen. Nobody's got a better. Han är min nya bästa kompis, jag är ledsen, Marcus. Oh, var ser man sina pengar där? 105. Vad betyder DPS? Vad sa du? Vad betyder DPS? Damage per second. Din mamma är damage come back later. Ja, det där var ju jävligt onöjligt. You gotta see this. You name it, I got it. Oh, fy fan. Hey, what you need? Har du åkt en helikopter med den här Lingling? Har jag inte åkt en helikopter? Nej, okej. Så att det är när du gör det. För då åker du hit. Warning. Now leaving the safe area. Vad är press jag kan inte säga. Precinct Siege. I guess. Ja. Precinct Siege. Precinct. Precinct Siege. Quick matchmaking, matchmaking. Så vad gör du? Jag ska göra en siege av något slag, jag tror att jag. Siege? Secure the precinct building and rescue the hostages. Quick matchmake.
Ja, det är ett mission du ska. Dagar. Var det sommar eller? Mm. I knew it. Get that precinct back under control. If that precinct goes, we lose Brooklyn. Warning. Incoming hostiles detected. Fuck, beat open. They're just gonna keep first. Charging. Nej, jag kan inte göra något. Nej, men du var ju där och du kollade mig i ögonen och såg mig dö. Ja, stack ju därifrån. Incoming hostiles detected. Jag bara, tack för hjälp. Du bara, nej. Jag är inte intresserad att hjälpa dig. Kill the asshole! Kill the asshole! Brooklyn Dispatch, this is Division Command. We've got an agent incoming to assist at the 84th, but all entrances are blockaded. Division, that's the best news I've had all month. Try the parking garage in the back. Got that, agent? That's your in. Go get him. Den var ju asbra. Vilken? Ja, vad fan heter den? Ballistic Shield. Ja.
Det är asbra. Kan jag skjuta också, det är OP. Kör milen någon gång eller hur, vad är det för tag? Vadå? Om man vill slå någon går det. Ja, tab. Ja, jag bra. Jag trodde det var någon civilian här som hade en Paladins t-shirt. Warning. Hostiles detected. Jag är inte rädd för någon fiende, för jag har min sköld. And give me time to get it out of here. Thanks for looking out for us. Oh, I'm a compass. Warning. Hostiles detected. Alert. Hostiles detected. Warning. Additional hostiles in. Oh my god, you're bleeding.
Excellent work, Agent. Brooklyn is stable again. Manhattan is another story. Let's get over there and see for ourselves. I've got more agents with me now. Oh, sorry. We'll rendezvous with Agent Lau and fly over together. Oh, bro. Commander Chang out. What is that? Yes. Fan. Slår igen. The DPS static shows the damage per second dealt by weapon. Selecting a weapon in the inventory, open detailed view. New objective, go to Manhattan! Har du träffat Asian-killen, tjejen? Nej. Eller jo, hon träffar ju rummet tror jag, om det är hon kan. Ja, Asian. Är hon skadad? Ja, hon hade lite skad. Det går sjukt. Building. Best whiskey sours in Manhattan. If we take this city back, I'll buy you a drink. Sorry. I mean, when we take it back. Here it comes. The rest of us should be in this chopper. Can't believe it's finally happening. Do this! Helikoptern sprängdes. Vad sa du? Helikoptern sprängdes. Åh, oh, för fan. Vad fan, varför pratar en tjej till mig som låter som en man? Manhattan nu, eller? Varför jag räddade den så kommer de och springer tillbaka in igen.
JTF 68 to tower, visual Hudson. Yeah. Two division agents on board. The explosion was their ride in. Okay, yeah. Clear to land. JTF 68. Usually you need some time to know if you can count on someone. But we're out of time. My bet's on you. It has to be. I hope to God I'm right. I'm not sure what you're looking to get out of this. Everything behind this gate is a goddamn war zone. So who's in command here? Captain Benitez was in charge. He was leading ops in the post office, but we lost contact when he left base this morning. If he's still radio silent by tomorrow, there's talk of pulling out. No one's pulling out. We're taking this city back. Get whatever gear you need. I'll catch up with you. Good luck out there. Y'all made it. Here we are, Manhattan, I guess. Yay! Base of operations. Är du där? Det står det skadigt. Ja, det är skadigt. Volymen är fortfarande för hög. Has joined your team. Group member Heldros. Jag hör dig spelat. Ah! Hello. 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 What's your rank, dude? 20. Oh, mine is 3. Oj, oj. Peter bakom dig. What up? Hey, hey. Åh, oh, what the fuck, du är Asian, eller? Typ, jag är hälften Asian, hälften sexy. Så du är Sakis? Ja, kan vi stänga av så vi inte hör oss i ispelet, eller? Hör du mig nu? Ja. Åh, oh, vad fan. Jag mutar dig i spelet. Vad gör du? Vad gör du? Peter, säg något. Hello. Jag hör dig fortfarande, vänta. Klicka bara på group och sen mute. Jag vet, wait. Fuck off, wait all där. Ska vi? Ja, jag är inne i Deep Game, så det är dina missions. Annars kör du ju alla mina level 20, så det är ju inte att du gör. Åh jävlar, jag är ju fan rik. Vad sa du? Är du rik? Ja, men. Jag ska sälja lite grejer. Sell. Yes. Sell. Yes. Sell. Yes. Åh, oh. Ska jag köpa en suppressor? August. Ja? Jag vill köpa en suppressor. Gör du dem? Jag köpte en suppressor. Hur skippar jag skiten? Inventor, sen vapnet. Sen trycker du på den och sen F. För mods. Vilket vapen köpte du till? Det är alla. Det är bara vilket det är. Okej. Här. Equipa modbase elektroblöd. Jag tror jag ska ha en suppressor för min pistol. Equip. Wow. Okay, oh. I'm ready. Those cleaners make me sick. En massa andra. Äckliga bögar. Vad fuck då? Bara se att om du trycker på X så går det automatiskt.
Oh my god! Jaha, men jag trodde jag inte behövde styra musen. Ja, det skulle vara skönt. Ja. Om den följde den här sakerna uppe. Finns det på Far Cry? Mm. Hör de oss? Nej, det är bara i game modet. Eller i våran grupp. Han har sett att vi bara sitter och pratar och de bara... Ja, de bara, what the fuck, svänna. Are you Swedish? No. Jag såg på en video att det var många hackers. Jag har inte träffat en enda. Nej, men du har träffat den nu. Oh, wow, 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 wow. Och vi springer bredvid. Akta dig då, akta dig då. Chelsea. Ja, oh, det är fina här. Vart? Tyckte jag såg några. Eller ja, de är där uppe. Kan man köra stealth på det här spelet? Stealth? Ja. Tänkte med min silence. Pennsylvania plats. Vad ljuligt det är. Jag levlar upp genom att springa. What the fuck? Ja, ah, det är personen bakom oss. Ja, vad ska jag? Camp Hudson. Vad är du? Jag dog. Varför respawnar du? Vad skulle jag gjort då? Jag kan heala dig, fattar du? Ja, men jag klickar på håll in mellansakt och skriva. Ja, jag kan heala dig. Jaha. Vad fan, Peter? Jag visste inte. Ja. Varför skjuter de mig? För de är onda människor som vi måste radikera. Radical Islamic State. Ja. Bam, bam. Majas änglar. Yeah, boy. Stockholm Pride, festen är full igång. Jag var inte inbjuden. What the fuck? Och så kommer du där. Hey guys. Äckliga pedofiler. Hoppa över. Be merry, drink tasty. Kolla vad fint det är, det värsta julafton typ. Mm. Ja, det är fina här framför. Wow, vad mycket damage jag gör. Fan. De är level 15, varför är de det? Var det riktigt spelare? Nej. Jag tänkte det. Vad de söker. Det är bara dark så man kan möta dem. Oj, det är folk behöver hjälp här. Skada alls. De är level 15 och de är level 4. Jag vet inte varför. Det är nog bara för jag är. Men det är bra, då går jag upp level snabbt. Ja, där kommer. Titta på detta. Vad fan.
Wow. De är där borta. Ja, jag vet, jag skulle kolla på den jävla Beyblade. Vad fan var det där? Ja, men den ska åka mot dem, titta nu. När den hittar dem. De måste komma närmare, jävligt. Titta nu! Äntligen. Fick jävligt den. Jag har granat. Nej, solid work. We really appreciate all. Kolla, jag är dig i GTA. Ja. Varför salutar du? Vänta. Jag springer därifrån. Han är galen! Igen! Vad äckligast jag har sett. Sitter du in på en civilian? Ja, det är klart. Dispatch. This is Division Agent Fei Lau, empowered and authorized by Executive Order DHS Directive 51. Whoever you are, we're under an all-out assault. I'm not sure how much help you... screw it. We'll take anything you can give us. How are you on my comms? We've got your back. Just try not to shoot at anyone who's trying to help you. Over. Peter, de attackerar våran base of operation. Och kärringar, du. Go on and tear me apart. Fan, det är andra världskriget där borta. I don't care. Patching into local GTA radio channels. Unit 43, be advised, you have incoming division agents as backup to your location. So about that time you got us some help. I think I saw you. Officer, we need support on the stairs. Nej. Hila bra. Ja, en granat. Men vafan. Göm dig och ta hand om detta. Kom igen. Ser du, jag gjorde något. Han tog min plats och jag skulle ta det jävla äckligt. Jag är med bakom dig. You fucking die, nigger! Slå ner honom. Men slå ihjäl honom. My official report. The division saved our sorry asses. Something like asses. Bravo squad. Stay alert out there and keep it frosty. I'm glad you made it. Now let's rebuild our base. Go on in and have a look around. Oh, fuck! Transportation, so I'm inbound. Let's do this. Vad är ditt fucking problem? På riktigt? Misen är nog. För mig håller du den i andra handen där du ska hålla i pistolen. Ska jag gå in nu? Ja. Det är base of operation. Agent, we need our base up and running, and we need to show the people of New York they're getting their city back. Our base of operations has potential, but right now it's a piece of shit and we've got no one to staff it. To get this place where it needs to be, we need people who know what they're doing. Like doctors. There's a virologist running a field hospital. When are you going to Sweden? With her, we can get our medical facilities online. Till Tom, han bara, when you get me a Vigi, that's normal. Leave it too confusing, you know, I don't think she likes me. We need him to set up a functional security wing, and it'll do a hell of a lot for morale. We've also got to restore basic services. We need power and the intel the grid can give us. They had a guy working on that, but it sounds like he ran into trouble patching us in. Without him, it's lights out. Good luck out there.
Okej. Hey, don't walk away. Pissing the bar right here. Shit. Whoa. Yeah, it's cool. Isaac can map itself to each of the wings in the base and sync their progress so we can have a bigger picture of what's happening here. And the more stable this base is, the better shape the city will be in. Need to be high level to equip this. Look it over. Need to be high level to equip this. You need to be high level to this. Fan. Jobbiga fanskap. I was hoping to make a sale. Need to be high level to. Åh jävla mycket, oj, nu händer det mycket grejer. Oh, 26 miljarder olika missions. I hope that doctor's still alive. Sure you... See you around. It looks like they're using the Queen's Tunnel as a weapons dump. Ingen har frågat. Hela handskar gör så min DPS på ett vapen blir bättre. Crafting station! Minecraft! Ja, precis. Fyra wood, billigt. Här är förvara grejer, antar jag. Vad var det där? The security wing needs some love. Vet ni vad en rolig sak är? The JTF love Han the cash. Of AIDS. You can mobilize them and help us get the intel and firepower we need to get all these hostiles off the street. The medical wing is a wreck right now. Once we get that virologist over here, we can build up a staff, investigate the origin of the virus, and start getting more supplies. For civilians, but for us as well. Oh, for fan, politics, man. The tech wing has obviously seen better days. But if you can get Rhodes back here, he's apparently got a lot of tricks up his sleeve. Former PMC, I think. Knows more than you think he does. I suspect he'll be very useful. Oi. Du är inne i sjukhuset. Jag vill in alla wings här och ska jag... Gå till datorn. Oh. Man uppgraderar den saken för att få bättre saker. Vi ska möta Fairlu at entrance. Vad sa du? Nu är det en katsina. Oh. Hey, bad news. I'm not gonna be able to get out there. Not with my goddamn leg like this. I'll do what I can from here, but it's not the same. You have no idea how much I wanted to be in the field. I trained for a scenario like this my entire life. But it's worse than anything we could have imagined. You know how they won't let you get too close to anyone, so it won't mess you up when you're finally activated? Well, I did that, and it didn't fucking work. I'm attached. These are my people. This is my city. We're taking it back. Ugh. Look, you need to... Yeah, okay. Okay. They're counting on us. Let's not let them down. Yeah, I need to hear you.
I think I saw you. Ba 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 ba. And a Furia and another. Vad är skiten nu? Jag har ont i min hand. Vill du dra till Kip? Ja, vill jag. Safe side of life. Lite var detta. Vart är du, Marcus, då? Va? Vart är du? Jag kommer precis ut nu. Vad fan är det där fulaste jag sett? Det ser ut som sena på ketchup och utspräckt över hela skiten. Jag gillar det inte. Nej. Jag gillar sena. Ja, jävla kul för din bög. Vad var det som skönt? Jag gör han där. Vi mördar honom. Nej. Kom hit, jävla neger. Ska jag göra detta missionet? Ja, precis. Titta, vad gör hon? Enemy level 15 dock. Men ja, det är bara för jag är här. Skjuter det. Hur gör jag för att starta då? Vi går mot dem. We've got a lot of hostiles inside, agents. They're holding Dr. Candle and staff. Oh, they're might. Those personnel back at the base so we can get the medical wing functional. We'll hold here to cover your back. Then we'll escort the medical personnel when you retrieve them. Ja, käpps då. Och där är det folk. Gäm dig. Jag drar inte upp redan då. Men va? Det står att om man klickar på space så kommer jag dit. Ja, jag tror jag håller inne. Jävla skit. Varför är det kineser i chatten? Var är du bara kinesen? Har du en shotgun? Ja, jag kan gå. Oh, nice. Oh, nu råkar jag hoppa iväg. Lille Gucci. Han springer mot ifrån dig. Nej. Han har ett skott på mig. Han fuskar en wallhacker. Hur mycket är du till level 5? Det är typ, jag vet inte. Jag har kommit typ 20% över hälften. Jaha, tror du bara 20% är bara fan. Let's see what I can find. Can you see the CCTV feed? Ja, looks ja, like Candle and her staff That's the only reason we're still alive. Det här glaset suger. Eller är ok. Han slår det. Världens bästa glas. Det kommer glas fortfarande ut. Hey guys. It's Nicole. Ja, det är resupply. It looks like they've got people upstairs. Restock. In the restaurant. Va? Det var en restock sak då. If you use cover, you should be able to pick them off without making yourself a target. Vi är inne. Oh my god. Va? Den basketaren, vad säger du va? Jaha, ja. Vänta. Och jag är... Kom hit, kom hit. Håll inne, Peter. Okej, vänta. Jag lär mig. Okej, 1, 2, 3, kör.
Jag har spelat helt magt på annan dag heller. Additional hostiles detected. De kommer där uppe. Men... fucking nigger. Ja, de smokar. Ja, han granat. Ja, nej, de inte. Ja, det där kommer de missa. Det där kommer träffa. Petar på det. Eller smoke. Ja, det var smoke. Vänta, jag har detta, Petar. Jag har detta, jag lovar. I'm gonna die. Jag dabbar för dig. Man är så när du dör. Du tar honom. Va? Jag visar mig inte ens. Hej. Åh oh, nej, nu kommer de. Nej då. Hej, spring! Warning. Additional hostiles detected. Vad fan? Kontrollen i detta spelet är det värsta jag varit med om. Ja, jag får mangla ner dem. Kom hit. Det känns som att jag... Men vad fan? Du puttar mig! Ja, vad bra. Nu kommer de, nu kommer de. Men hur träffar de dig? Jag vet inte. Säg att men vad fan! Åh oh, nej. Du vill hila mig. Åh oh, nej, åh oh, nej. Nej, Peter. No, no. Nej. Nej. I will make it. Kan inte de gilla mig? Ja, de kommer gilla dig. Fan, jag får hög level för dig. Nej. Sen när det blir samma level som mig då. Åh jävlar. Nej, nu är jag arg. Nu ska jag mörda dem. Du är unconscious då. Nej, du försvann. Candle and her staff are still upstairs, stashed in the kitchen at Kobe's. Kobe? At Kobe's ska vi köra lite basket. Men fan, det är ingen basket på. Kolla här. Och här är den. Titta, Kobe. Vänta, jag vet. Granater nu. Det står att den kommer gå igenom den. Kobe, nej. Kobe. Fan vad dålig jag är. Men kommer tillbaka, så är det bra. Ni gick igenom. Det där gillar jag inte. Titta min lilla robot. Word is that they've really trashed the place. It would have broken my dad's heart to see it go to hell. Men jag bryr mig inte om din farsa. Just tänk om sin farsa till oss. Vi bara, oh, fan. I think it's better my folks didn't live to see any of this. But... then I think about all the people doing their best to keep going. Men ingen bry sig! Nej, jag är här för att jag måste, okej? Go get him. Jag är inte här för att jag vill.
To get to Kobe's, you'll have to pass by some contaminated. No, we need to go area. To Kobe. There used to be Kobe, plenty of people being treated there before they got shot. What fun to be there, yeah. In a contaminated area. Aj, det saggar överallt. Åh, det är Peter och Arthur. Peter kommer dö. Jag kommer dö! Ja, det kommer du. Peter. Men, aah! Nu kommer jag dö. Jag går ju in i saker, jag kan inte gå då. Jag försöker snipa honom så här. Kill steal, kill steal! Nej, nej, nej! Skitspel. Va, han ställer sig upp på. Det där är det sämt på det sättet. Lugnt. Jag är stupid, okej? Är du? Stewie! Bro! Du fick honom också! Peter, ta honom åt vänster här. Men, Peter. Vad fan? Jag visar min tånagel och de skjuter mig. Jag lovar att fuska 100%. Report player. Att det är mördare han där borta. Jag säger, jag säger. Ah! Fick han. Mörda honom. Yay! Jag är fan bäst. Jävlar. Hur känns det att bli boostad, Marcus? Känns att bli boostad? Ja, det är bedrövligt. Jag beklarar detta själv egentligen. Ligger saker där nere. Jag ska göra en skillgrej här. Sticky bomb puls. Vadå? Så ja. Tja. Nu, titta, nu kommer dessa försöker tjata om oss. Du bör vänta här bakom. För nu kommer det en massa personer. Vad heter det? Jag har kört ett som är 20. Warning. Hostiles detected. Jag skadar dem då, så tar du resten. Oj, jävlar, jag chokar den ner den helt. Nej! Ah! Peter, lägg den ner! Oj, Peter, du kan mörda dem. En nere. Ja, det kommer fyra. Så. Nej. De one-hittar mig! Ja, men du är level 5. Ja, men ändå! Lite orealistiskt. Jag går inte runt här i verkligheten och ser typ en liten töntig kille med glasögon och bara, han är level 5. Han slår jag. Ah, fuck you. The escort party's taking heavy fire from the roof. They can't move until you get up there and take down that gunner. Ingen bryr sig. Take out the gunner. We're pinned down. There's no way we'll make it across alive unless someone can get up there and take out the big gun. Kanske jag pratar med han. All yours. Did someone fucking ask? Ja, du. Eller det fanns en steg vid vänster. Ja, men det är inte roligt. Nej, det är inte roligt. Vi är ovanför redan här, Marcus. Wow, Kobe. Nej, han är på planen. Visst är det slut? Men det skulle vara coolt om du tog vänstra sidan där. Okej, nu kan vi inte respawna längre, Peter. Happy Aid Boomerang to all my Muslim brothers! Vänta. Killing.
They're killing us. Warning. Additional hostiles incoming. Ja, akta för Hatch där. Ja, jag ser. Han är i kolan. Han siktar bara på mig också! Jag tar en sniper honom. Wow. Kom hit, Peter. Jag vet att du vill. Hej. Nu kommer de hit, vänta. Hur fan blir jag skadad? Och jag dog. Warning. Additional hostiles incoming. Jag gillar dig. Jag späckar dig. Ja, du har knäckt ett ben. Bryr mig. Men fel person in... Oh my god. Alltså Hatch. Om du ligger kvar här och inte piker där så hoppar jag där. Och så sniper jag honom. Han skjuter på mig också. Kan du fylla ut och skjuta, eller? Fråga han. Det är en akustisk gitarr där, jag behöver nicka på den. Wow, förlåt. Ja, det är bara han kvar nu. Din gubbe är jätteful. Men hur ser den inte honom? Så äntligen, skikigt. Skjut honom nu. Han springer som en enda. Och så pussar han ut. Skjut honom, han skjuter på mig. Jag låter bara skjuta på det. Jag har asmycket jävligt fan. Helvete alltså. Kom igen, Peter! Ja! Så död honom! Kendall and all staff are counted for. No casualties. Ja, men det är han som billigt i vad det nu är. Bara skjuta in oss. Ja, han siktar in på en viss person och sen skjuter ner honom. Bara. Så han kan inte sikta på någon annan medan han gör det. Varför gömmer man sig med space och hoppar över man kan ta? Det blir tätt av. Ska se om jag kan ändra det. Fy fan alltså. Peter dödade bossen. Det är bäst. Climb. Use cover control. Nu har någon tweetat. Finns jag på Twitter? Hej Peter. Där, nu kommer du upp primary attributes och grejer. Hej Marcus. Vilka skar du har på ditt ena munlipa. Ja fan. Got it. Du trodde du skulle hamna ner? Ja. Ramla. Nej.
andra? Nej. Ja, då får vi åka samtidigt. Han har ramlat ner. T-bagger fick min fitta i ditt face. Ja, det gillar jag. Ja, jag vet. Where are them girls? Whoa. Oh. Case opening. Hey, what's up guys? To my Dead Division case opening. Det är någon där, han skjuter han. Men inget ändring. Han är en egen, han är orolig. Fan asså. Vem ska jag vara? Vem ska jag vara han? Jag måste prata med Jessica Candle. Det är så jävla van med... Vad fan är... Fallout New Vegas när man trycker på Q för att gå automatiskt fram. Jag är van vid att spela Minecraft, så du är van på WWW. Babsa. Lil Babs. Well, look who it is. Thanks for getting me out of the garden. I've been in some hostile environments before, but Jesus. Of course. It's not like this place. De blurrade ut fucking på någon som hade lagt upp på det. This isn't going to cut it. Så fucking lyckad parad hade hon skrivit, men de blurrade ut fucking. I know, beggars, choosers, all that crap. What matters is beating this thing, but I can't do that without knowing more about it. Here's a good place to start. Sarah is pretty sure Dr. Gordon Amherst had something to do with the outbreak. Amherst. God, that asshole. Saw him present a paper at Columbia once. He nearly started a riot. He's part of this. I need to talk to him. Anything of his you can find. Notebooks, laptops, close personal friends. I need that too. And we need to talk about live samples and And you'll be fixing this. Saving lives. Now if you'll excuse me, I'll get started. Yeah, I remember it all. Hey, hey, yo! Jag vill gå ut och göra något. Nuggets. Ja. Oj. What are those? Fan vad dåliga jag var. Okej,
don't you dare. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She says shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up and dance with me. Jag har livestreamat den här tiden sedan jag startade spelet. Jaha. Marcus, jag tror jag säger nu så kör vi någon lite senare idag faktiskt. Ja. Hur är det bara lämna det? Ja. Kolla när jag kommer tillbaka och allt borta. Fuck off. Men så börjar jag om igen. Ja. Oh!